Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Samtal med Jeppe Strid. Idag ska vi prata om hundkoll, vi ska prata om teori och praktik och annat smått och gott. Så Jeppe, du kallar ju dig för utbildare. Det finns ju många fina titlar i hundvärlden. Berätta, hur tänker du? Alltså titlar är titlar, men det är personen bakom titeln som jag tycker är viktig. Och tittar man på, inte kritisera någon annan, det finns jättemycket så kallade hundpsykologer, för det är ju ingen titel egentligen, det är påhitt ju. Men det finns jättemånga som har gått en utbildning som är duktiga. Det finns många som jag inte ger så mycket för. Och det finns många som heter hundcoach och sånt där, importerat namn. Jag har inga problem med det så länge folk är kompetenta och kan vad de kan. Men när man liksom tittar på utbildningsbiten så går man liksom 200 timmar distansutbildning och så träffas man 2 helger och sen får man en stämpel i rumpan och så är man utbildad. Den sortens utbildare är jag inte speciellt imponerad av. Jag tycker man måste ha gjort mycket mer praktiska fel själv. Man måste ha gjort mycket mer framsteg själv och så vidare för att känna sig trygg. Jag skulle känna mig väldigt otrygg om jag hade fått en distansutbildning och skulle ta mig an diverse olika problem och visa dem att de kommer rätt i sin hundhållning när jag inte har varit igenom det själv. Men det är min tolkning. Alla som är duktiga och det finns inom alla branscher. Men innebär det att, lite grann tolkar jag dig som att den metod som fungerar, den är rätt? Och man tar till sig som elev av det som funkar för min hund. Stämmer det? Ja, man kan säga så här, att för att förtydliga så kan man säga så här att allting som görs ska fungera i verkligheten. Så hur mycket forskning man än gör och kan man inte förklara det och bevisa det i praktiken så ger jag ingenting för det. Det finns praktiker och det finns teoretiker och bägge är välkomna och har mycket plats. Men i min värld så är det vad fungerar och vad fungerar inte. Det är skillnaden. Okej, och det får man ju då tänka på. Just nu är det ju en pågående diskussion på sociala medier om bland annat om Anders Hallgrens senaste bok och Erik Wilsons senaste bok där de har verkar som diametralt motsatt uppfattning. Anders Hallgren förespråkar samarbete med hunden i alla lägen. Den kommer ju från vargarna och vill samarbeta som flockmedlem. Erik Wilson, vad jag förstår, förespråkar lite mer gränssättande. Har du synpunkter och kommentarer kring det? Ja, jag är otroligt imponerad av Anders Hallgren. Jag tror folk inte, men jag är otroligt imponerad. Hur man absolut inte kan visa någonting praktiskt själv och skriva så många böcker och få så mycket uppmärksamhet och få så många påhejare utan att någon gång bevisa att det man pratar om fungerar i verkligheten. Så jag är djupt imponerad och det menar jag. För det är en stor konst att kunna visa att få så mycket uppmärksamhet utan att prestera. Och likaså när man tittar på, man kan bygga upp ett namn på 2 sätt. Man kan prestera och bygga upp det genom att man gör någonting som folk pratar om. Man kan också bygga upp det genom att ge andra kritik och säga att allt annat är fel utan det jag själv gör. Det är 2 helt olika linjer för att komma fram med sitt eget namn. Tittar man på Erik Wilson så har han ju en väldigt bra kombination. För han är teoretiker och har studerat som etolog och så vidare. Och har bevisat i praktiken att det han sysslar med fungerar. Och där tar jag hatten av. För han visar att det jag arbetar med, det fungerar. Det är en väldig skillnad i min värld. Om jag kopplar till det att synen på hundhållning har ju förändrats under de senaste kan man säga 20-30 år. Man tittar mer på de så kallade mjuka metoderna som har kommit in. Vad ser du som händer just nu och hur ser du framöver? Jag tror man måste gå längre än när man säger att Jeppe, de här metoderna har ändrats. Man måste säga att samhället i fråga har ändrat sig otroligt mycket. Vi har gått ifrån väldigt tydliga, både när det gäller barn och skolor och jobb och allting har blivit väldigt mycket förslappat i fel uttryck men har blivit åtminstone softare. Och på den tiden var det fel på många sätt och på den tiden nu är det fel på andra sätt. Alla medaljer i min värld har 2 sidor. En bra sida och en mindre. Det finns ingen idé som bara är den enda rätta. Idag är vi alldeles för mycket till att, och det vet vi med skolor och allting idag,
Och samma med hundhållning och så vidare. Allting är i min värld alldeles för lite krav, för lite kontroll och för mycket rättigheter. Rättigheter. Istället för att inse att man måste ha respekt för sin omgivning, man måste ha koll på sin omgivning för att komma fram i rätt dags, tycker jag. När du hade den första serien då, när Hundkoll gick, så sändes det några avsnitt med dig och Hundägarskolan. Då fick du utstå ganska mycket kritik. Kan du berätta och förklara lite? Ja, det är lätt att förklara för att dels är det så laddat område, alltså våra kära hundar och så vidare. Så att det är lätt att förstå att det kom upp. Och just då var ju just hundpsykologbiten väldigt stor. Den är lite mindre idag, men den var väldigt stor. Alla skulle vara hundpsykologer och var det enda rätta och det var den rätta utbildningen och så vidare och så vidare. Och det jag säger och det jag står för och det jag kan bevisa när jag tränar, det är raka motsatsen av vad många inom det här gebitet säger. Inte alla, men många säger. Och det är klart att då måste man upp på barrikaderna och försvara sig som Sören. Och om man gör en research och tittar så kan ju titta på att kritiken kom ju till 80-90% just ifrån det hållet att man liksom ville stoppa det jag säger. För det är raka motsatsen till vad man själv sa när man då gärna ville sälja sina utbildningar som hundpsykologer. Så här säljer man instruktörsutbildningar och hundpsykologutbildningar som man säljer. Det är en business. Jag säljer ingenting i det avseendet. Mina instruktörer här och elever som är här, de går hos mig i 2 år. Och är utsedda, de kan inte söka, de är utsedda för att de har hanterat en hund bra. Får gå i 2 år, det kostar ingenting och sen får de sin certifikat. Så att kritiken kom med SVT eller med SVT:s program, det var ju för att det var laddat att han är inne på vår halva och saboterar för oss och vår verksamhet. Så om du gör en research på det så ska du se var kritiken kom ifrån. Blev du bränd av det? Jag tror att jag är inte speciellt mjuk, inte speciellt hård heller, men jag tror att om jag säger till dig, Sven, du är dum i huvudet Sven, du är inte utbildad Sven, du är dum i huvudet Sven, du kan ingenting Sven, du är dum i huvudet Sven, du kan ingenting Sven, du är dum i huvudet Sven, du misshandlar Sven. Om du får höra det repeterande hela tiden och läsa det på löpsedlar, läsa det i tidningar, höra det på radio, vara i direktsändning i tv och så vidare, så tror jag till sist att är jag dum i huvudet? Så att min värld var bara glöm det, läs inte det. Utan titta på, är folk fortfarande intresserade att träna för dig? Ja, fokusera på det. Fokusera inte på det negativa. Det är spilld energi. Jag upplever ju när jag är ute i hundvärlden och pratar med folk att man kanske inte har full förståelse för det här med att hundar är avlade för olika ändamål och har då väldigt olika mentalitet. Du har hundens mentalitet med sina basinstinkter, men sen har du den avelslinjen, om det är jakthund eller om det är någonting annat. Vi pratar om kamphundar, vilket är också ett begrepp som man pratar om och så vidare. Har du synpunkter på det? Alltså alla hundar har ju ett genetiskt arv, det kommer man inte ifrån, och en inriktning. Så man kan titta på våra vallhundar, bara ett exempel. Där vet man ju om att där får man vara vaken på att annars så vallar de både cyklar och bilar och allt vad det är. Utan de ska ju vallas om man nu ska använda dem till vallning. Eller om man ska lägga deras energi på någonting annat. Tittar vi på en jakthund som har fått jättemånga priser bakom i historien på att den har bra ståndegenskaper, bra skärpa, bra skall i skogen och så vidare. Men det är ju ingen jakthund. Utan det är en hund i familjen idag, gudskelov, som jagar, vad vet jag, 10, 20, 30 gånger om året. Men för övrigt är det ju en familjehund. Och då ska den fungera i samma skog och plocka svamp med mig som den ska jaga i. Så jag säger, ja, sök ut. Då ska du veta, då ska den använda sina genetiskt arv och gå på jakt. Men när jag säger, ta det lugnt, då ska vi plocka svamp här. Sitta bra. Då ska det vara med mig. Och det här har folk svårt för att förstå. Tar vi våra så kallade hundar med någon form av kampbakgrund bakom sig, som är liksom långt tillbaka i hamnarna i England och så vidare när man sysslar med kamphundar, så vet man att de är hur trevliga som helst. Men när proppen går, då går proppen.
Så hur trevliga de än är, ni kan kalla dem vad ni vill, bully och staffar och allt vad det är. Det är inga problem så länge inte proppen går. Jag sa att det är som en handgranat. Så länge sprinten sitter i kan ni kasta den var ni vill, det händer ingenting. När ni drar sprinten är det 10 gånger större problem med aggressionen än det är på hundar som inte har den genetiska bakgrunden. Körkort eller inte körkort för vissa hundar? Det är fullständigt teoretiskt. Det är slipsnissar som sitter och diskuterar körkort och körkort. Vem skulle hålla dem? Vem skulle utbilda dem? Vem i familjen skulle ha körkort? Vem skulle inte ha körkort? Och så vidare. Fungerar aldrig. Det är skrivbordsprodukter som folk pratar om och gärna skulle vilja utbilda för att tjäna pengar. Totalt meningslöst. Och när vi ändå är inne på det ämnet så har vi ju myndigheter, vi har lagar, förordningar, vi har Länsstyrelsen som kan göra vissa saker. Tycker du att det fungerar? Det fungerar säkert både bra och mindre bra, det gör väl alla myndigheter. Men jag tror att folk då börjar och liksom sätta mer förståelse för att vi måste ha krav på vår hundhållning i samhället. Både när det gäller hundens väl och ve, absolut. Och inte stänga in hundar i små kättar och ha dem hela dagen och inte rasta dem och hundsamlare och liksom ha hundar i dålig miljö. Kontra att vi har hundar som förorsakar problem för vår omgivning. För jag måste förstå att när jag går ut i samhället med min hund så ska den gå med mig. Den ska inte föra bort till en barnfamilj där och börja hoppa på barnen. Hur snäll den är. Jag tycker om barn. Ja, men de barnen är rädda för hund. Jag måste visa respekt och säga sidan, duktig, bra. Så blir den hos mig. Och så vidare. För att jag tror att respekten är nog det viktiga i samhället. Och det gäller ju hela samhället som vi pratade om tidigare som har tappat. Men jag pratar om rättigheter, jag får och så vidare. Men man pratar inte om att man har respekt för sin omgivning. Då tolkar jag det som att du når inte egentligen tillräckligt många hundägare. Alla som har hund borde på något vis ha insikt i de här grundläggande förutsättningarna. Ja, för mig är det ju en fullständig självklarhet. Om man tittar på en hund idag så kostar den kring 20 000 om vi inte pratar om de här blandraserna som har så fina namn. Så man bara komponerar 2 stycken namn och kallar dem raser. Men om vi säger att det kostar 20 000 för en hund. Det kostar 700-800 kronor för en säck hundfoder. Det kostar 2 till 6, 8, 10 000 för försäkringen. Det kostar speciell bur i bilen och så vidare. Passning när man ska åka på semester och allt det här. Det är 200 000 i ett hundliv på 10 år. Ni kan räkna själv, ska säga det är 200 000. Att man då inte har en trevlig kommunikation med sin hund som gör att det är en tillgång till familjen. Det är för mig helt, jag förstår inte det. Istället för att det här är ett stort åtagande, nu ska vi sätta in oss i allt det här för att få ut så mycket som möjligt av vår trevliga hund i vår familj. Istället för att bara köpa den och ha alla utgifterna och sen inte har man något glädje av det för den jagar grannens katt och den skäller på den och ingen vill passa när man åker bort. Och den smutsar ner inomhus. Alltså det är minus. Då måste det vara ett stort plus att den verkligen tillför familjen och sin omgivning mycket. Ja, då var vi i slutet av detta avsnittet och det här ger nog mer smak. Vi kommer tillbaka med fler avsnitt.